Hej och välkomna tillbaka till andra klippet av Böcker och Bärs. Jag heter Rasmus och idag så ska vi göra en så kallad tag. Och en tag är alltså ett gäng frågor som någon YouTuber har satt samman. Och jag har hittat en tag som heter BookTube Newbie Tag. Och så har jag sett att vissa frågorna kan man liksom göra ölversioner av. Så då tänker jag att det här blir någon slags newbie BookTube BeerTube tag. Vet inte om BeerTube är ett begrepp. I så fall så är det det nu. Men jag ska ju inte sitta här torrlagd, va? Idag så har jag faktiskt köpt mig en öl jag inte har testat förut som är en nyhet. Den heter Northern Lights och är bryggd av Evil Twin Brewing. Och det här är ett så kallat, på engelska heter det Gypsy Brewery. Det vill säga, de har inget fysiskt bryggeri utan de brygger liksom på olika bryggerier. Och den här gången så har de bryggt på Poppels bryggeri som ligger i Jonsered utanför Göteborg. Evil Twin är ju annars från Danmark, eller en dansk bryggare som äger det. Och det här är en IPA med jordgubb och lime. Den är på 5,9% och kostar 34 spänn på systemet. Jag tror att det här är liksom det lokala, men man kan ju alltid liksom beställa till sitt system. Låt oss testa. Jag vet inte om ni ser det, men det är liksom superbubbligt alltså. Den är ju liksom lite grumlig och sådär, lite så här, man kan säga orangebrun kanske. Vi luktar och ser om vi hittar någon slags jordgubb och lime och sådär. Väldigt lite. Ja, det mesta man känner är någon slags humledoft liksom. Och så är det något friskt. Ja, nu när skummet liksom la sig så kom jordgubbsdoften fram faktiskt ganska mycket mer. Vi smakar. Lite nära på sötblaskig skulle jag vilja säga. Jag känner inte jättemycket lime. Däremot någon slags jordgubbssötmaton är ganska tydlig. Inte sådär bäsk, det här liksom bettet som jag letar efter en IPA. Jag skulle kanske säga att det här smakar mer som någon slags pale ale med lite jordgubb. Men det är inte fel det. Men däremot var det ju inte riktigt det jag förväntade mig. So far ändå en 2 av 5 alltså. Men vi får se. Det är inte det jag har bestämt mig. Det slutgiltiga beslutet kommer i slutet av klippet. Då sätter vi igång med frågorna. Jag bor i Göteborg och jag är 26 år gammal. Alltså anledningen till att jag ville göra en bok- och ölkanal var dels för att jag liksom inte hittat någon som kopplar samman böcker och öl. Snarare för att jag saknade den. Jag ville att någon annan skulle göra det. Och sen så bara, tänk vad roligt det vore med en som drack öl och pratade om böcker. Och sen så tänkte jag så här, det hände ju inte. Jag får väl göra det själv då. Det är ju inte direkt något djup i det kanalnamnet eller någon slags symbolik. Jag körde på det liksom tydliga och enkla racet. Böcker och bärs. Och det är vad ni får. Alltså att lista vilka böcker man läser, vilka typer av böcker man läser är ju svårt. För att jag är väldigt bred. Jag läser väldigt olika böcker. När jag var yngre så läste jag väldigt mycket fantasy. Men nu på senare år så har det blivit liksom, jag vet inte om det är det som kallas contemporary. Som är liksom typ, om man skulle i filmvärlden så skulle det vara ett drama då. Det är väl det jag läser mest av. Men jag säger ju inte nej till en god skräckis eller en deckare. Om vi går till ölen då, så dricker jag väldigt mycket IPA. Det blir det. Ni ser ju att det är andra IPAn på rad här. Jag ska försöka att bättra mig och testa andra sorters öl också. Jag gillar suröl ganska mycket. Alltså en god lager på en varm sommardag säger jag inte nej till. Däremot har jag ganska svårt för stouts. Men jag vill lära mig. Okej, mina favoritförfattare. Det är ju väldigt svårt. Och liksom lista någon slags. Men däremot så, jag tänker att definitionen av favoritförfattare är de författarna som jag vill läsa allt som de har skrivit. Det är väl inte rocket science att komma på att Harry Potter och J.K. Rowling är
liksom har påverkat mig alltså otroligt mycket. Och jag har växt upp med Harry Potter-böckerna. Jag läser ändå med glädje hennes nya böcker. Och vill följa vart hon tar vägen härnäst. Sen är det Stephen King, som också väldigt, väldigt många andra har som favoritförfattare. Men när jag läste den här boken, Stark, jag tyckte att den var pissbra. Och jag tänker på den än idag, även om det var kanske 15 år sedan jag läste den. I alla fall 10 år sedan jag läste den. Sen kommer den lilla pretto-tonåringen fram här. Även fast jag inte var tonåring när jag läste Äcklet av Jean-Paul Sartre. Så är den en bok som blew me away. Jag tycker att han är en fantastisk författare. Slutligen så är det faktiskt en serietecknare som är så här som jag bara vill sluka allt av. Och det är Nanna Johansson faktiskt. De här två har jag läst. Välkommen till din psykos och Hur man botar en feminist. Båda tycker jag är toppen. Hon kommer ut med ett nytt album. En lagom till bokmässan. Det kommer jag att lägga vantarna på. Och går vi över till ölen så har jag egentligen två stycken bryggerier som jag vill dricka allt som de släpper. Dels så är jag lite lokalpatriotisk, Stigbergets härifrån Göteborg. Som bland annat har gjort den här West Coast IPA:n som jag tycker är fantastisk. Och även förra året så gjorde de en öl till Göteborg Beer Week som också var fantastiskt bra alltså. Sen är det även Omnipollo, eller Omnipollo som jag har hört att andra säger. En Fata Morgana, eller en Nebuchadnezzar säger jag absolut inte nej till. Det är sånt som jag liksom, finns det på det systembolaget jag handlar på så köper jag alltid ett par stycken för att ha i kylen liksom. Den senaste boken jag läst har jag faktiskt redan pratat om i min förra video. Och det är Man måste inte alltid tala om det av Åsa Foster. Som ju var den här novellsamlingen som utspelade sig i en region i Sydafrika. Som jag inte tyckte om så mycket. Men har ni inte sett det förra klippet så kolla gärna på det. Den senaste ölen jag drack, drack jag häromdagen. Och det är en Raspberry Cream Ale som var på småpartisläppet häromveckan. En nederländsk, absolut krämig ale kan man säga. Och sen när jag drack den så tyckte jag, åh, fantastiskt god. Ratade den liksom 4,25 på Untappd tror jag. Och sen så läste jag liksom andra recensioner på Untappd. Och det var någon som sa att den smakade lite som en avslagen Resorb. Och sen så när jag tog nästa klunk så kände jag, den smakar precis så. Och sen efter det så var den liksom inte lika god. Men jag tyckte att den var jättegod från början. Så att jag valde att ändå behålla det betyget. Men så att, tänk inte, ignorera det jag sa om ni tänker dricka den. För jag tyckte att den var god innan jag hörde det. Just nu så läser jag en bok och lyssnar på en annan bok. Dels så läser jag den här, Kärlekens historia av Nicole Krauss. Som jag haft i min bokhylla i typ 7 år tror jag. Det är över 10 år sedan den släpptes. Mer om den i wrap-upen för augusti. För jag har inte så mycket kvar. Sen lyssnar jag också på Nötskal av Ian McEwan. Som jag också väldigt snart är klar med. Så mer om de två sen. Och vad jag dricker just nu, det är ju den här. Vi kan väl ta någon slags halvtids tyck. Bubblorna ligger kvar ganska länge. Den är liksom sådär lite spritsig känsla. Men det är också en känsla av att den är lite spretig nu när jag dricker den. Att det är liksom som att jag dricker en klunk med mineralvatten. Och sen så dricker jag en klunk med typ jordgubbsaft. Den ena känns avslagen och sen så känns det som att det är, fattar ni? Den är lite spretig. Men liksom inte otrevlig. Ah, fan, jag vet inte. Vi får se. Fortsättning följer. Jag använder vad som helst som bokmärke. Just nu använder jag ett visitkort på en handväskebutik. Som jag tycker är rätt snyggt. Men det kan vara allt ifrån liksom små lappar. Gör jag helst inte. Men liksom kvitton. Däremot viker jag aldrig hundöron. Det har jag aldrig gjort och jag har generellt svårt för när böcker förstörs. Jag vet inte vad det är. Inte för att jag inte vill att de ska se lästa ut, men det är hårfin gräns där.
Okej. Min to be read hög är ju stor. Jag har faktiskt ändå efter påtryckningar av min bättre hälft så har jag typ rensat bort 2/3 av mina olästa böcker. Vi behövde plats i vår bokhylla. Och hon bara, men vill du verkligen läsa alla de här böckerna? Så då gick jag igenom alla och ändå plockade ut dem jag inte ville läsa. För det, liksom, det låg böcker kvar som jag liksom köpte 2007. Och då var jag ju liksom 16 år gammal. Så 16-åriga Rasmus har ju inte riktigt samma boksmak som 26-åriga Rasmus. Men jag tänker att jag ska stapla upp dem här. Så, nu är jag omringad av böcker. Ja, jag har ju att göra, va? Nu kommer vi till någon slags sån här antingen eller grej som jag också har valt att göra en ölversion på. Inbunden alla gånger, alla dagar i veckan skulle jag säga. Jag läser pocket också, men får jag välja så absolut inbunden. Jag har haft väldigt svårt för att läsa e-böcker, alltså fysiska böcker är ändå någonting. Ljudböcker däremot lyssnar jag på ganska mycket, men e-böcker, om jag inte måste. Tidigare har jag ju varit en ägare. Jag har velat ha alla böcker som jag liksom tycker är bra. Men nu är det mest att jag tycker att ha bokhylla med böcker är en fin möbel. Jag tycker att det ser snyggt ut. Jag har liksom inget behov av att ha dem. Jag kan lika väl låna på biblioteket. Eller låna av en kompis liksom. Nu över då till ölversionen av de här frågorna. Jag skulle säga flaska. För att jag tycker det är liksom estetiskt, det är mycket snyggare. Det går också att variera på mer olika sätt hur flaskan är formad och sådär. Jag tycker att det är kul. Jag väljer också jättegärna att dricka glas. Jag tycker att jag vill se ölen, jag tycker det är kul. Och det är också därför, speciellt om det är burköl, jag tycker det är ganska äckligt att dricka burk. Också svårt, man får liksom saker och ting i näsan och det krockar och att. Det är inte så härligt, tycker jag. Jag skulle säga att jag gillar både och. Jag gillar ju att dricka hemma. Men kanske mest för att det är liksom billigare. Att man kan köpa hem ölen från systemet. Men på krogen kan jag däremot testa öl som kanske inte finns på systemet alla gånger. Och så är det ju en speciell stämning där. Så jag skulle ändå säga att dricka på en bar är ändå snäppet härligare. Vidare till nästa fråga. Jag måste ändå säga att det var Harry Potter. Harry Potter har varit har jag växt upp med. Jag har ju läst det ju innan Harry Potter kom, men sen jag läste första Harry Potter-boken så är jag liksom hooked på läsning i allmänhet. När jag drack Sitting Bulldog av Gotlands bryggeri, så det var liksom första IPA:n som jag drack. Och det var liksom min inkörsport till att tycka att det är kul och spännande med nya ölar, olika öl och vad som är skillnader och liksom sånt där. Ja, men det gjorde att jag blev intresserad av öl helt enkelt. Jag vet inte. Alltså jag tror att jag bara kom någon dag. Jag söker alltid liksom nya bloggar att följa eller liksom nya Instagram-konton eller sådär som tipsar om böcker och öl. Och sen så tänkte jag, men fan, jag söker väl på YouTube liksom. Det vore ju kul om det fanns några som pratade om det i film. Och så fanns det. Och så fanns det liksom speciellt inom böckerna ett helt liksom community. Så liksom på slump kan man säga. Ja, det här är ju en lite konstig fråga tycker jag. Jag vet inte. Utmaningar. Ja, jag har ett barn som just nu ligger och sover. Han kan vakna vilken sekund som helst. Det är väl det. Jag är inte så van att klippa eller använda kamera på något sätt. Ja, det är väl ett par utmaningar som jag har, kan jag tänka. Jag har ju liksom inget speciellt Instagram-konto eller Facebook-sida eller något till den här kanalen än. Men man kan följa mig på Instagram om man vill. Rasmus Klamas. Sporadiskt uppläggande. Annars får man väl kanske
hålla ut och om det är så att den här kanalen fortsätter ett gäng månader framöver så kanske det kan bli aktuellt med någon slags sociala medierkonton för den. Så ni som är sugna på det, stay tuned. Det var alla frågor som fanns i den här book-tagen, book och beer-tagen. Och eftersom jag är lite ny på det här med YouTube-kanal så får ni jättegärna, om ni har tips på andra som pratar om böcker eller öl, eller kanske både och, om det finns det som jag inte har hittat. Så skriv jättegärna det i kommentarerna om ni har något tips på folk som jag borde följa. Sen ska vi väl ha ett litet avslutande bedömning av den här bärsen då. Som ju hittills har varit 2 av 5 då. Det är en svår alltså. Den är skitsvår. Det är en 2 eller en 3. Det blir en... Det blir, alltså den jobbar sig uppåt. Det blir en 3. Till då alltså. Northern Lights av Evil Twin Brewing. Prenumerera jättegärna på kanalen om du vill hålla koll på när nästa video kommer. Vilket är nästa fredag. Hoppas vi ses då. Skål!